Den där var inte att leka med. Vad gör de för någonting? Ja, alltså det är ju Hamilton som kommer ifatt Russell här. Hoppas de har en tidning i framringen då. Ja. Annars blir det inte roligt. Russell kan inte ha varit medveten om att han hade Hamilton på utsidan. Men vad säger Hamilton här? Russell backed off. Ja, att han släppte gasen.